Hejsan vänner, det är David här som har en liten hälsning till dig i böneveckorna. Och den här bonaden hänger i vårt torp, Mostorp utanför Vetlanda och Eksjö i skogen. Förtro dig åt Gud i varje nöd. Den har en speciell historia skulle jag vilja påstå. Därför att den här gården ägdes under 1900-talet utav Bror. Mellan 1925 och 85 så ägde gamle Bror den här gården, Bror Andersson. Och då var det så här att han var en bedjare, han var en givare, han var en församlingsmänniska. Och han var aktiv i det lilla missionshuset som låg en bit bort här. Men på 60-talet så får han en dödsdom över sig, måste man säga. Han får en diagnos cancer av läkaren. Det är en tumör på ryggraden och det är operation som gäller. Det är inga bra odds alls. Så han säljer korna som han har i ladugården där borta. Så min farfar var med och ledde ut kossorna. Sålde alla djuren. Nu är det slut. Nu är det dags att ta ner skylten som man brukar säga. Men det blev inte riktigt så i alla fall. För Bror han levde ytterligare 20 år. Och vad var det som hände? Jo, en bit bort här, nu syns inte det stället, men en bit bort härifrån så bodde Bönesven. Och Bönesven kan du ha hört talas om som har lyssnat på predikanterna från Trosgnistan. Han var en av pionjärerna i det arbetet där. Han blev frälst, Bönesven blev frälst utifrån en kampanj som Hilding Fagerberg hade, har jag förstått. Och Bönesven kom egentligen uppifrån Sunhultsbrunn uppanför Aneby. Han var en buse, men han blev frälst, fick möta Jesus. Och så kommer han hit ner då mellan Vetlanda och Eksjö i skogen. Bosätter sig här en tid och han är en bedjare. Där har namnet Bönesven. Så Bror går till Bönesven. Bönesven ber för Bror. Och Bror blir hela. Därför att när man sen tittar in i Brors kropp efter den här tumören, så finns det ingen tumör längre och Bror lever ytterligare 20 år. Och vi kan ibland frestas och tro att det var lättare förr och det var mer si och mer så. Ja, det var olika omständigheter, men samma ondska, men samma Gud. Så jag vill bara uppmuntra oss alla med att Jesus, han är densamme. Oavsett din situation, oavsett dina omständigheter, så är Jesus Kristus densamme. Det är samma kraft som verkar idag. Det är samma kors, samma kraft i hans blod att rena från synd, att hela från sjukdom. Så vi läser här ifrån Markus kapitel 16 och vers 15 och framåt. Så står det. Och han sa till dem: gå ut i hela världen och förkunna evangeliet för hela skapelsen. Den som tror och blir döpt ska bli frälst, och den som inte tror ska bli fördömd. Dessa tecken ska följa dem som tror. I mitt namn ska de driva ut onda andar, de ska tala nya tungomål, de ska ta ormar med händerna, och dricker de något dödligt gift ska det inte skada dem. De ska lägga händerna på de sjuka och de ska bli friska. Så Jesus, jag tackar dig just nu för din kraft. Tack för kraften i korset. Tack för kraften i ditt blod, Jesus. Kraften i ditt blod, Jesus, som renar från varje synd, Jesus, som upprättar och ställer våra fötter på den fasta klippan igen, Jesus. Och jag tackar dig för helande kraften. Kraften att bota de sjuka, Jesus. Tack, Jesus, för just nu så strömmar kraft från Golgata kors in i varje situation, Jesus. Bland de som lyssnar just nu, jag tackar dig för din smörjelse att bota de sjuka i Jesu namn. Tackar dig för helande kraft just nu in i sjuka, trötta kroppar. När läkarna har gett en diagnos av någonting som är omöjligt, Jesus, så säger du det är möjligt. Och jag tackar dig för helande just nu i Jesu namn. All sjukdom får backa för Jesu namn. Amen.